Agon Mehmeti, varmt välkommen till ÖSK Fotboll. Tack så mycket, tack. Kan du beskriva dina känslor nu när du har skrivit på? Nej, det känns jättebra. Det var detta jag ville och det känns som ett rätt steg för mig. Jag har kommit till en väldigt familjär klubb så att det känns bra. Jag är glad och spelsugen. Vad var det som gjorde att du hamnade här? Ja, det var det jag sa precis lite, att jag sökte efter en mer familjär förening som tar hand om sina spelare rätt och intresset och mitt intresse för ÖSK, så att allt klaffade till slut. Du har ju ganska mycket erfarenhet från Allsvenskan och varit utomlands en hel del. Vad tror du att du kan bidra med till laget? Rutin. Vinnarmentalitet, det är nu det spåret jag tänker på rakt ut nu, att hata förlora och vinna med rätt inställning och hjälpa bland annat de unga ta nästa kliv. Du kommer senast från Oxford United, det var ett tag sedan du var där nu, men hur var den tiden där borta? Det är okej. Det är speciellt, men man lär sig, vad man än har varit så har man tagit till sig och så har man lärt sig och så går man vidare. Du ses ju som en renodlad anfallare skulle jag nog säga av de flesta. Hur ser du själv på den att spela på andra positioner? Nej, så jag är väldigt flexibel där. Jag är en offensiv spelare, det är jag. Sen om jag är renodlad, det har jag spelat för det mesta, men det beror på vilket system man spelar också. Så att, men egentligen spelar det en stor roll, bara det är offensivt. Sen om det är två forwards eller en forwards, det avgör tränaren. Det är ju många som vill att som anfallare såklart så ska man göra väldigt mycket mål och så här, och du har gjort mycket mål tidigare. Men hur är din form just nu skulle du säga? Ja, alltså formen i sig är nästan som alla andra, det är försäsong så att jag behöver lite tid att jobba upp mig, men det är tur att det är försäsong så jag har tid att bygga upp mig och få pulsen, så att, det ska nu gå bra. Hur kul känns det egentligen att vara tillbaka i Sverige och Allsvenskan igen? Det känns bra, det känns mycket bra. Jag är glad, jag har varit ute ganska mycket. Det är en annan miljö där ute, men borta bra men hemma bäst. Om vi ser lite på din familjesituation då, hur ser den ut? Ja, föräldrar, en äldre bror, ja, singel. Vad ser du mest fram emot här hos ÖSK och den kommande säsongen? Att få vinna matcher, ge tillbaka till fansen som kommer stötta oss och spela för ÖSK. Och försöka göra så bra som möjligt. Och ja, förhoppningsvis vinna någonting, vi får se vad. Det är bra. Agon, du är varmt välkommen tack till ÖSK. Tack så mycket.